målgång vid sommarhemmet. Barbro Martinsson spurtar i mål. Damkavlen vanns av Skellefteå OK. Juniorkavlen vanns av Vännäs OK lag 1. Spurt in på mållinjen som vanns av Lycksele IF. Vibeke Almroth säkrade därmed tredjeplatsen för TXSK, före TXSK och lag 1. Målgång midnattsträffen år 1966 på Tvärålunds idrottsplats. Mid 11 kavlen, start och målgång. Skidor Örnloppet år 1965. Thank you.
Avfärd till NIP-träffen efter övernattning i Sollefteå. Målgång NIP-träffen. Denna bild av solens nedgång får avsluta ännu en orienteringsdag för att förvaras i minnenas arkiv. IFND:s femmannakavle år 1964. Hörnefors idrottsförening startar med 3 lag. Startskottet har gått halva första sträckan vinklade kontroller för att undvika samkörning.